som har bra speed här medan duellen mellan Wallén och Stigart fortsätter. Och alltså, återigen i ensamt majestät på väg in mot mål har vi Berg Propulsion Racing Black med Fredrik Löf och besättning som kniper första platsen. Därefter ser det att det är väldigt tajt här. Vi har Wallén och Spikat sida för sida, men det är Wallén som är lite snabbare och har verkligen visat att de ska vara med och slåss här. För på andra plats har vi Wallén Racing. Tätt följd av Spikat här som kommer in och kniper åter en tredje plats här. Och på fjärde plats vår har vi Mattias Rom på Berg Propulsion Racing White som får nöjas med fjärde platsen. Det gör att nog faktiskt Fredrik Löfven kan gå upp i ledningen i dagens seger. Alltså med en i totalkuppen så är det Löf nu som har flest poäng under dagen. Alla team väntar lite på besked om gäster från nästa race på Sandbank.